Hej allihopa, välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt. Idag står jag ute på Kungliga Djurgården här i Stockholm. Jag ska fiska lite havsöring. Som ni har sett så har ju havsöringen undvikit oss de här veckorna. Det har till och med varit så att vi har varit ute på Oxnö i 12 timmar som ni inte har sett. Vi har inte lagt upp det där vi inte fick ett enda hugg, inte ett enda nafs. Vi har inte känt av någonting när vi fiskar havsöring. Det här är ett populärt ställe. Jag står precis bredvid Djurgårdsbrunnskanalen. Ska jobba med hela vägen runt här bort till Campus Manila ungefär. Jag får se om vi lyckas få något. Jag har även med mig ett litet hemligt vapen idag. Så att om inte skedarna av det här fungerar, då kommer jag nog gå över och köra lite dropshot och liknande. Får vi se om vi lyckas med det. Hur som helst, innan vi sätter igång, se till att likea och prenumerera jättegärna på kanalen. Häng med! Så där har ni välkomna tillbaka. Som ni ser, jag kör en Great Heron. Färgen är pattegrisen. De rekommenderar att man ska köra dubbla fjäderingar här på kroken. Jag har bara en, men det ska nog funka bra ändå. Tar vi första kastet. Det är jättegrunt här. Sandbotten. Alltid så spännande att ta första kastet, känner jag. Förväntan liksom. Det är som lilla julafton. Lite gräs. Tanken nu är att vi ska jobba oss runt. Jag kommer stå här kanske 30-40 minuter. Och sen jobba mig runt och försöka kasta av liksom hela, ja men hela den här sidan av Djurgården. Eller hela, men den här nordöstra sidan. Gräs, eller? Hugg var det inte, eller? Ja, precis, gräs. Så när vi byter färg, svart och koppar. Vad har jag på kroken? Man fiskar inte va? Nej.
sjukt gräs igen. Ja. Den här sjunker mycket fortare än i Great Hero. Jag känner vi byter färg igen. Blå och silver. Men vi testar något helt annat. Kör den här färgen nu. Gul-orange. Det är den fjärde färgen vi testar, va? Ja, det är det. Hej! Morgon. Va? Bra. Vad menar du? Du ser jättetrött ut, gubben. Ja, du känns bajs. Du köper ju inget, va? Nej, det är havsörjnet. Det är... Så botten ser bra ut, i strömsatt som fan. Går in i den här viken nu. Det är grunt. Den här fjärde färgen jag testar. Du är otålig man, alltså. Vadå? Ja, men jag har ju fiskat typ en timme nästan. Jag ber om ursäkt. Nej, det är inget fara. Jag har hunnit. Men jag tänker jag... Det har så mycket smet. Jag satt med det. Är det så? Ja, jobbigt. Det är typ hela veckans smet. Du vet när man tror att man är klar. Man är ej. Ja, det kommer ännu mer. Det är dock jäkligt mycket gräs som flyter runt. Men det är för att det är ström. Jag tror att där, rakt där, så är det jävligt. Ja, jag har stått här då. Jag har inte... Nej, jag började med den. Men den står där. Han nu. Han bara, vad är grejt, vad är det då? Och jävlar, vilken pussmun på den här båten. Vilken pussmun på den här båten. Förlåt? Nej, det är mjölk. Är det black? Ja, gärna. Ser du att jag fråser på mig? Om du inte ska ha mer så. Ska inte du ha mer kaffe eller vadå? Fan, dyrt att parka här. Herregud. Ja, men jag tror att det är billigare. Alltså nu parkerar vi där. Ja. Men det finns ju en parkering. Och det är billigare. Ja, den är billigare nästa gång. Ja. Och det roligaste var, de har liksom satt den nya etiketten ovanför den gamla. Ser man den gamla, 20 kronor i timmen, nu bara 40. Det är fan skitdyrt, 40 spänn i timmen. Ganska standard in i stan då. Jo, men det är svindyrt. Bara dygn, 400, bara. Okej. Okay. Det är för att du inte ska kunna vara här med svartgallen. Du ska inte behöva stå här och parkera. Helt sjukt. 400 dygnet. Ja, men det är bara kungen och allt.
lakejer som ska kunna vara. Så här, okej, jag kan förstå typ vardagar och som fan helger. Nej, det gillar jag inte. Du, vet vart det finns skarv någonstans? Vilket är helt sinnes. Trehörningen i Huddinge, den lilla sjön. Ja, det var när jag var där sist. Jag filmade, men jag har inte lagt ut det. Vad sa du? Alltså, det var så... Ja, oh, jävlar vad mycket fåglar. Ja, det där är skarv. Så där var det typ där. Och de låter hela tiden. Alltså, de låter hela tiden. Oh, wow. Det är lite kyligt. Ellen banga. Ja, du ska bara inte hämta upp mig. Jag vill inte frysa, skrev han. Ja, det är skarv. Kolla. Där också. Det har blivit så jävla mycket skarv i Stockholms skärgård. De håller på, men... Svårt, de är så jävla många. Det man måste göra är att förstöra deras bon. Och där ropade vi allt för idag. Vi blankade igen bonpass. Fjärde eller femte i raden. Men så är det när man fiskar havsöring. Det är ju de tusen, vad är det, kallas det? Tusen fiskars... Nej, va? Tusen kastfisk eller något liknande. Ja, tack för att ni tittar på videon. Se jättegärna till att likea videon. Och prenumerera jättegärna på kanalen. Ta hand om er. Tja! Hur lät dem? Foto, foto! Shit, vad roligt. Det var mitt drag det. Pattegrisen. Tafsen small. Den small. Jamil. Det var ju din tafs.